الاسلام في ذلك نفوس امله صوم الاستراف الى قدوم الاستراف قران السير كذا او حديث السير كذا سو على ما فاره فوربريت دياريو دي مسته فاميليانه صوم اول اوف سارسل سو في مويل بدم او كومه att vi kan komma till, för exempel, till Sine och komma med bana på arenor där man eller folk samlas. Det är ju en profe för alla. Man är ju, alla barn är ju in till Sinese och profe. Och så de ting, de har lite ting det när det gäller funktionshemmade. Familjerna som har funktionshemmade har ju in brövelse, så de må bestå. Så det är ju starkare än de som inte har barn i funktionshemmet. Det är ingen som har garanti att man kan bli funktionshemmet. Vi sitter här alla friska, så olika kanske. Och så det är ju sådana ting som man kan inte gardera sig. Man får barn, man kan själv bli rammet. Så alla dessa tingarna är ju nu vi må ta höjde för. Och så det är inte någon straff, men det är någon som sker. Och Koranen och hadis, då finner inte någon fördomar som pekar i den rättning. Så vad titeln det står, funktionshemmet är inte straff, det är inte det.